Hej, jag heter Helene Nord och är sockerknarkare. Och här vill jag dela med mig lite av intryck som jag har fått när jag läste boken Det sötaste vi har av Ann Fernholm. Hur har våra förändringar när det gäller barns sockervanor ändrats? Ja, sen mitten på 1800-talet till mitten på 1900-talet så har vi gått från 4 kilo per år per person till 50 kilo per år per person. Den största epidemin hade vi på 30-talet, men då började vi upptäcka det här att socker ger karies och började med tandflorsköljning och också att vi på olika sätt motverkar att vi skulle äta så mycket socker, framförallt genom också att borsta tänderna. Sen kom fettdebatten och vi skulle äta light. Det var light i allt från yoghurt, mjölk till om du åt ute någonstans så kunde du få light. Och det tyckte man var bra, att inte äta fett. Men hela det som vi visste förut håller på att förändras, därför att fett är bra och socker är farligt. Så nu ska vi förändra hela vår syn, eller den synen i alla fall som många har haft. Motion är fortfarande viktigt, såklart att vi motionerar, för att levern klarar inte av att ta emot allt det socker vi äter och då får vi fett i levern. Och det blir sen till fetma såklart, övervikt, vilket sen kan leda till diabetes och alla andra följdsjukdomar som vi får. Samhället firar ju med kakor, godis och det är inte lätt att vara barn och göra någon förändring här. Men det är allas ansvar och vi alla behöver titta över våra kostvanor och framförallt vad vi ger våra barn. Vill vi ge våra barn det här giftet som socker är eller finns det alternativ och vad ska vi då välja? Vi äter mest godis i hela världen och det kan man ju fundera på. Men vi har också en väldigt hög trend av motion så att vi kompenserar lite på det sättet. Men diabetes typ 1 har fördubblats. Och vad man också har sett är att personer med ADHD och epilepsi får mycket, mycket bättre utfall om de äter lågkost. Om de äter mindre socker helt enkelt. Och socker finns ju inte bara i det vita sockret, utan socker finns i mjöl och i pasta, i ris. Men framförallt så är det alla de här kodorden för socker som vi behöver lära oss. Vi behöver nästan ha med oss en lista med alla namnen, därför att det finns socker i nästan allting. Och Ann berättar om hon skulle äta en sallad och en färdig sallad och köpte den och tittar på dressingen och ser då att i dressingen så är det vatten och socker. Det står ju inte socker utan det står ju alla andra kodord för det här. Och varför ska man lägga socker på salladen? Ja, det kan man undra. Så med det här vill jag bara säga sluta ett socker. Och må mycket bättre. Det har jag själv gjort. Från att vara sockerknarkare har jag dragit ner på sockret och äter nästan ingenting nu längre. Hejdå!